Välfärdsutmaningen känner ni till vid det här laget. Förenklat handlar det om att leverera en god välfärd med mindre resurser. Det finns många lösningar på det. Digitalisering är en. Vi behöver jobba på nya sätt, utveckla våra verksamheter. Idag vill jag slå ett slag för en lösning och den heter Dela digitalt. Det är en sajt som finns att tillgå för alla oss som jobbar i offentlig sektor. Och den är framtagen av GR tillsammans med SKL. Vad gör man då på den här sidan? Jo, det handlar dels om att dela med oss på alla de bra sakerna vi gör i Kungsbacka. Och där vill jag verkligen säga tummen upp för Kungsbacka. Vi är en av de kommuner som delar mest av alla på den här sidan. Men vad man också kan göra det är att ta del av vad andra har gjort. Och få gratis egentligen del av upphandlingsunderlag, projektplaner, lösningar, problem som är svåra för oss att lösa. Och det vill jag att vi gör i Kungsbacka. Gå in på sidan och ta del av det som andra har gjort. Och sitt inte upp i hjulet när du inte behöver det. En tredje sak är att man kan vara med och finansiera saker gemensamt här. Så vi behöver inte lägga pengar var och en för sig, utan vi kan gå ihop och finansiera. Så det finns också på den här sidan. Så vad jag vill slå ett slag för idag är att kunna leverera mer välfärd med mindre resurser. Det finns olika lösningar på det. Dela digitalt är en utmärkt lösning som nu finns att tillgå och den vill jag att vi nyttjar.